Gänget, för första gången har vi två gäster på How to Talk istället för tre. Det är Nisse Johansson från AIK och Mia Åslander, vd på Gibbon. Vi är på United Spaces Stockholm. Häng med! Now they all attacking them, cause I'm passionate. Nissan gotta take it to the maxima. Told them I was up next and they laughed at them. So I didn't say shit, I just backed it up. Gänget, välkomna till How to Talk. Vi har två grymma gäster. Det är första gången vi har två gäster och inte tre. Så How to Talk, tanken är att vi ska ha två till tre gäster. Så att ni kör ju en debut här. Jag har presenterat er där ute redan. Så att vi kör rakt in på frågan. Gänget, ni har båda gjort riktigt bra karriärer. Och det har de flesta som är här gjort. Det är liksom den röda tråden i våra gäster. Men hur når man dit? Vad krävs för att kunna prestera och ha den förmågan att bli liksom eliten? Vad säger ni? Ja, jag kan väl börja det. Alltså en sak är att man måste verkligen gilla det man gör. Att hitta någon form av relation till sitt jobb, en kärlek till det. Tror att man först och främst gillar man det man gör, så kommer man att bli bra på det. För att man vill göra det. Känner en form av ångest eller sånt där när du ska gå till jobbet, så kommer du inte trivas där heller. Så jag skulle säga i grund och botten så måste du själv tycka att det du gör är viktigt, att du mår bra av att göra, att du känner att du gör någonting som tillfredsställer dig och kanske andra. Snabbt svar på det. Jag håller med helt och hållet. Det är verkligen alltså, att hitta passionen för någonting som ja, det här du brinner för och kunna jobba med det. Då tror jag att det mesta löser sig på vägen. Att man hittar liksom framgång på det sättet. Men du måste brinna för det du gör. Precis. Men många vill ju komma till den nivån som de flesta gäster här inne och ni är. Men varför lyckas vissa och vissa lyckas inte? Alltså, någonstans på vägen så måste du ta hjälp av andra också. Jag tror att om du är på väg upp så är det väldigt viktigt att ha en dialog med din chef. Skulle jag säga, att du har ett bra förhållande där, att du hela tiden jag skulle säga chefen är viktig här, och du, ja, att nu är Mia chef så det är jättebra att liksom att kunna att hela tiden ge sina feedback eller dela ut ansvar så att de känner sig viktiga, så att sina medarbetare och de under känner sig viktiga och delaktiga i det man gör. Är det något du har känt av i fotbollen? Ja, absolut. Absolut. Och det är tränaren du pratar om då? Det är tränaren, ja. Och det har kommit mer och mer under åren senaste tiden att på liksom att tränaren delar ut ansvar till sina spelare eller till sina assisterande tränare. Är väldigt viktigt så att alla känner att de gör nytta tillsammans, så att man känner att man bidrar på det sättet. Och det jag tror att som chef i ett företag är nog ännu liksom ännu viktigare, tror jag, att alltså, liksom få alla att växa och ge dem ge utrymme att växa också. Absolut. Och att inte lyckas kan ju också bero på att du är i fel sammanhang. Att du inte är där du ska liksom, och där det du brinner för. Hur hittar man det då? Hur vet du att du är på rätt plats? Hur hittar du den platsen du ska vara på? Känner du här inne om du hittar rätt eller inte? Ja. Tror jag. Ett tips jag brukar ge till många, speciellt unga, för att det, idag är ju liksom en trend vi har idag, speciellt bland 90-talister, det är liksom alla ska bli entreprenörer. Förr var det alla ska bli fotbollsspelare eller idrottare, men nu är det liksom alla ska bli entreprenörer. Och det gäng som inte ska bli entreprenörer känner ju ofta så här att fan, jag vet inte vad jag vill bli. Och då kommer den här smygande ångesten, det kommer den här känslan av att fan, jag är ingenting än. Och så är de liksom 20 bass bara. De har inte ens levt en tredjedel av sina liv. Men man har liksom den här ångesten. Fan, jag vet inte vad jag vill bli. Jag har ingenstans att gå. Och jag brukar säga det till folk som kommer till mig i alla fall med råd. Och vill ha råd. Att testa. Kör så många jobb ni kan. Res runt. Det handlar om att bygga på sig erfarenheten också. Att du har någonting att bygga. Liksom, att bli en entreprenör ifrån direkt och komma ut från skolan och ska bygga ditt eget helt och hållet på egen hand. Att inte då, som du var inne på, ta hjälp av andra eller att liksom, det här ska jag klara av själv. För det är då jag känner att jag har lyckats. Då är man nog ute på rätt hal is, tror jag. Det är svårt att prestera så. Utan du måste bygga på den där erfarenheten och göra de där misstagen under vägens gång. Och sen kan du liksom bygga på det. Just det. Men kan alla nå toppen? Nu är det kanske ganska delad fråga, för vi har fotboll och sen har vi
företagsamhet, men kan alla nå toppen egentligen? Även om vi har liksom dedikationen och vi har någon som hjälper oss. Kan man nå toppen? Alltså, absolut. Ja. Alltså, det gäller bara att hitta sin grej. Och det är någonstans här, om man ser the millennials eller 90-talisterna, tålamodet är ju inte där. Utan det är ju verkligen snabba, det ska hända snabbt, jag ska bygga upp med ett IT-företag som jag ska sälja för x antal miljoner imorgon. Liksom, det ska vi göra 25. Ja, göra en app och sånt där. Liksom. Det går väldigt snabbt och alla gör det. Och det är mycket exits. Ja, och liksom det, från den generationen vi kommer, då är det lite mer att men du måste lägga ner jobbet och tiden först sådär, och liksom skapa någonting, medan den nya generationen nu kommer upp och det går ju lite lättare. Idag, för att du har ju så mycket internet och du behöver inte det här kanske handfasta jobbet hela tiden. Nej. Sitta på ett kontor finns ju inte, utan du gör ju allt hemifrån via en dator. Mm. Så du träffar ju inte folk, så du umgås inte lika mycket och får lite mycket influenser eller någon som du kan bolla med idéer och tankar. Och liksom på ett företag förhoppningsvis så har du alltid någon äldre erfaren som förhoppningsvis som då kan som bolla, men nu är du på rätt väg, eller nu tänk efter nu, vad är du ute efter här? Det jag tänker på din fråga, det är tålamodet också. Mm. Att man måste ge sig själv tid och chansen att göra det. Och sätta upp en plan, sätta upp ett femårsplan kanske, eller sånt där. Säg, vad vill jag vara? Vad ska jag vara år ett ungefär? Mm. Vad ska jag vara år två? Vad är rimligt? Mm. Och vad ska jag göra för att inte gå i väggen här, på vägen? För att någonstans det man märker nu är att du måste ge dig själv tid. Ja, du måste skapa tid till dig själv också. Det kanske är lättare också, om, så som du säger, har man en målsättning, det är ju det du pratar om. Har du målsättning och kan sätta en vision, liksom, vad är år ett, vad är år två, vad är år fem? Ja, men då kanske det är lättare att ha det tålamodet också. Mm. Det kan ju vara där det fallerar hos den generationen, att man sätter ingen plan, och det är klart att man blir stressad då. Då är man 20 och tänker, fan, jag har inte blivit något än. Mm. Men sen tror jag att de blir matade av så här success stories från det att de i liksom skolåldern, så ser ju de på sociala medier hur folk, de här som verkligen lyckas och det skjuter iväg. Mm. Och det är ju ett fåtal som får den här skjutsen. Men de blir matade mer på ett annat sätt än vad vi blev. Det är klart, ja, i och för sig, fotbolls, där har man ju alltid haft den här. Men i företagsvärlden, där är det tidigare, har det varit liksom lång och trogen tjänst, så får du ett gott anseende och man får ett gott rykte liksom, och då har man lyckats. Ja, men jag tror det är lite så i fotbollen också. Vi pratade om det i podden, Zlatan-effekten när det kom. Då kom ju den brytpunkten. Alla trodde ju och tror fortfarande att man kan dribbla sig igenom laget och vara, liksom, göra en show, och så kommer man bli den nästa Zlatan. Och det är väl samma sak i entreprenörsvärlden liksom, och karriärsvärlden egentligen nu också. Mm. Så absolut, det var Kylie Jenner som det rapporterades ut, var det förra eller två veckor sedan. Första self-made billionaire sa de. Ja, precis. Men det folk tänker inte på det där. Alltså kan tänka mig, unga tjejer sitter ju säkert, killar också, men sitter där och säger, fan, ja, men jag är ju också lika gammal som henne. Jag vill också förtjäna en tiondel av det. Jag tjänar ingenting, jag bor hemma. Men det de inte tänker på är, hon har ju liksom varit i en tv-show sen. Ja, alltså hon har ju vuxit in i ett varumärke som är redan liksom här uppe. Ta det. Ja, så att hon har ju gjort alla bra möjligheter av, men hon har ju haft rätt förutsättningar också. Exakt. Vad krävs mer då? Alltså, vi har ju jobbat hårt, tålamod, målsättning. Alltså det är väl det här med att, liksom, att hitta, man får ju se vad är det som behövs där ute också. Alltså och det är liksom det som är det där man kanske går i fällan då. Att hitta en nisch någonstans. Vad är det som är trendigt just nu? Vi vet att vi går efter trenderna. Mm. Det är ju så, folk beter sig efter trenderna. Så då får man ju liksom se, vad är det som kan komma hända? Hur beter sig det, liksom, som nu idag, jättemycket hållbarhetstänk och mat. Liksom. Vad är på väg där? Liksom, maten räcker inte till, eller man ska inte i stan. Hur löser vi de problemen? Det är väl sånt som folk pratar om idag. Så det gäller väl, om man nu är helt nystartad, liksom, vad ska jag gå in i? Så gäller det liksom att titta, vart går trenderna? Vad pekar de på? Försöka gissa. Liksom, försöka se, är det någon mål? Man måste liksom ge sig tid och analysera saker och liksom kunna se vad som händer.
Och våga gå lite mot vad alla andra gör då. Alltså hitta de här trenderna och sen så sticka ut i de trenderna. För det är väldigt lätt att haka på så här. Nu ska vi också prata hållbarhet. Eller ja, liksom, för att det är skönt att få glida med i det spåret. Men att hitta den där så här extra lilla tweaken som gör att du blir intressant att lyssna på i det läget. Jag tror det där är ju mindset-fråga också. Alltså ska du våga gå mot strömmen, då behöver du också ha den mentaliteten. Vilket jag tror är också en faktor för att kunna lyckas. Hur viktigt tycker ni det? Nu har jag sagt att jag tycker det är skitviktigt, men hur viktigt är mindset? För det är också på tapeten. Mm. Lika trendigt det är som att prata om att ja, men vi är entreprenörer och vi ska bli nästa Kylie Jenner eller vad det nu än är, så är ju mindset också jätterelevant ämne idag på sociala medier och egentligen allmänt. Hur viktigt är det? Ja, det gäller att ta influenser från alla håll, skulle jag säga. Att se till att du letar efter rätt information. Det är jättemycket information där ute som inte är korrekt. Mm. Framförallt om det är på internet och söker sånt där. Att folk matar information som kanske inte stämmer, skulle jag säga. Så det gäller att verkligen inte lita på andra information, utan verkligen se det för dig själv. Liksom läs böcker. Det finns jättemånga duktiga där ute som skriver om, liksom, ja, vad heter Hans Rosling skrev en jättebra bok med Factfulness när det handlar om mindset och sånt där, skapa rätt information. Att liksom ta intryck, nöj dig inte med att bara tro att du vet allt. Utan hela tiden försök vara nyfiken, lär dig mera och skapa ett bredare perspektiv. På så sätt så kommer du in lite mer förberedd i vad du vill göra. Ja, definitivt. Jag tror att som ledare sätta liksom rätt mindset i din organisation då, om jag pratar organisationsmässigt, så handlar ju det, alltså har du själv rätt mindset att gå in med det, så försöka skapa en stolthet i ditt bolag. Stolthet för liksom, ja, att man jobbar på det stället där man gör. Det kan man egentligen bara göra som ledare, så du måste ju föra det vidare hela vägen ut. Då tror jag du skapar rätt mindset i hela bolaget också. Det är inte bara en person som har det. För har du ett dåligt mindset som ledare, så sprider det sig på precis samma sätt. Det är klart, du speglar ju neråt i organisationen, så absolut. Men hur ska, på individnivå, hur viktigt är själva mindset? Alltså kan du lyckas utan mindset? Om vi säger så här, och det är ju ganska enkelt att säga nej, men om inte jag har jättestark liksom psyke och bara liksom, det är bara att jag har bara tränat hårt exempelvis, eller jag har bara jobbat, går det komma upp på det sättet? Eller måste du ha stark psyke också? Svårt att säga. Ja, jag vet inte om stark psyke och mindset är egentligen, det åter tillbaka till passionen. Mm. Så här, vad verkligen brinner du för? Nej, jag tror att det behöver man nog för att kunna lyckas. Sen måste du hitta, alla brinner för något. Så det är bara att hitta det stället där du verkligen vill vara. Just det. Då kan du bli framgångsrik. Men ja, så tror jag. Ja, alltså, jag tror också det här med mindset är så brett. Alltså, visar du inget intresse? Eller visar du ingen, alltså, så här, jag vill, visar du ingen nyfikenhet? Nej. Eller att det här är intressant? Jag vill veta mer om det här. Ja, men då är du nog fel ute egentligen. Alltså går du in någonstans och känner att jag är bara trött här. Och liksom, jag vill inte, då är det nog fel ute. Då får du tänka om och liksom faktiskt försöka prata med någon. Då. Eller först och främst att prata med din chef och säga, du, jag tycker inte jag gör någonting här. Alltså, vad tycker du? Gör jag ett bra jobb? Eller försöka få någonting, liksom fråga, det bästa du kan fråga en tränare, en ledare egentligen, skulle jag säga. Vad vill du att jag ska göra så att jag ska kunna prestera så bra för dig? Mm. Det är en bra fråga, för att då visar du intresse för jobbet. Alltså chefen blir lite ställd på plats. Mm. Här har vi en som vill mer. Fantastiskt. Mm. Men han frågar ju mig, vänta, istället för att säga, varför får inte jag mer ansvar? Då säger han bara, du är inte tillräckligt bra. Just det. Tack. Du måste jobba hårdare. Men är det en sån fråga du har ställt i fotbollskarriären? Ja, absolut. Hamnar du utanför och känner att du liksom inte är riktigt med, då så är det. Jag vill jättegärna spela. Vad tycker du jag måste jobba på? Vad är det jag måste jobba på för att kunna hjälpa laget? Så, tack, vilken bra fråga. Säger till honom. Då vet du om du är en bra ledare eller inte.
om man säger specifikt, alltså, nu fick inte jag något bra svar på den här. Jag fick den här. Det var inga bra ledare. Nej, jag fick den här, den värsta frågan, och det kommer alla unga få, eller svaret, är att din tid kommer. Du är ung. Ja, det är det värsta som finns. Du är ung, du har inte riktigt, du måste jobba till erfarenhet, om man är mer erfarna, de har varit där, så beslutsfattandet är bättre för dem. Då släcker man ju listan direkt. Men hur får jag mer erfarenhet? Alltså jag är snabbare, starkare, bättre på att dribbla än den här personen. Men han är 10 år äldre så han får spela. För att han gör rätt, han gör färre misstag egentligen än jag. Supersvårt ju. Alltså, men då, alltså då... Hur ställer man om då mindsetmässigt? Du har fått det. Du har fått det beskedet. Nu har du ett hinder framför dig. Ja, det där, alltså du får haka på, jag ska säga, följ rätt rygg någonstans. Aha. Gå till en annan person, hitta en annan mentor eller förebild runt omkring dig som, och liksom få lite bättre feedback än det här. För det här, jaha, vad gör jag nu då? Ja, men då gick jag till en annan, en äldre spelare. Mm. Sådär, ja men gör så här liksom. Fortsätt, du är på rätt väg. Din tid kommer. Jag vet inte om det är samma i ett lag som i ett företag. Men och liksom i ett lag så händer ju saker. Det är skador, utvisningar och avstängningar och sånt där. Så chanserna kommer. Det gäller, och då, det gäller att vara förberedd. Så grejen är att inte ge upp. För när en chans kommer så gäller det att du är på plats. Mm. Att du är där och att du inte är en lathund då. Att tålamodet. Du, ja, att du är på framfötterna och då bra. Och har du då visat intresse innan och att du är förberedd. Att du kan komma in och göra det här jobbet. Och leverera. Om någon vill ha en presentation i ett jobb eller om du ska spela en match till och att då klarar du 90 minuter. För jag har tränat hårt. Eller att jag vet hur man gör en presentation så jag kan göra det. För att den här personen är sjuk eller något sånt där. Mm. Att du kan kliva in och vara bra. Mm. Bra, då vet den här chefen det. Nästa gång, då kan du kanske få något sidouppdrag och komma in på den sidan. Jag tycker här, du sa innan om att alltså, fråga sin ledare, vad kan jag göra? Att man har lite så här. Jag tycker den är perfekt och även från andra hållet. Mm. Att du som ledare frågar dina, ja, eller chef då, dina medarbetare. Har ni rätt förutsättningar för att göra det jobbet ni ska göra? Mm. För det är ju det som en, tycker jag, en riktigt bra ledare ska bara skapa förutsättningarna. För ofta har du har plockat in medarbetare och anställda som sitter på kompetens som man själv inte har. Mm. Annars kan man göra allt jobb själv om man bara kan klona sig. Liksom. Men du har ju satt dem på platser för att de ska leverera. Men att då liksom fråga dem, vilka förutsättningar behöver ni? Har ni det ni behöver? Precis. Och då speglar du ner i ledet egentligen. Vilken kultur du ska ha, vilken mindset ni har egentligen när du kan ställa den frågan. Mm. Så var du inne på en ganska intressant sak så jag tror du också lite inne på mig, och det är liksom mentorer. Mm. Mindset är en grej, men nu pratar vi plötsligt om mentorer och det blir ju mentorskap också om ledaren kan komma ner och säga tvärtom liksom som du säger. Vad måste man ha mentor? Kan du lyckas utan mentor? Jag tror alltid du har någon som du har sett upp till, oavsett liksom, om man kallar det för sin mentor, om det är en utsedd person som det här är den jag verkligen liksom, har som min mentor, så har du någon med dig i din bakgrund som man själv känner lite extra för, att här lärde jag mig otroligt mycket under den här perioden i mitt liv för att den leddes utav en specifik person kanske. Just det. Så har jag, men jag har några stycken som jag liksom ser upp till väldigt mycket fortfarande. Fortfarande. Som jag har med mig. Ja, alltså en mentor behöver inte bara ge alltså bra information om ditt jobb. Det kan vara en trygghetskälla också, en förälder skulle jag säga. En storbror eller en kusin eller en granne eller en kompis. Det kan vara allt möjligt, men någon du kan komma i och bara få trygghet. Mm. Och bara få, ja, men bara inte, alltså, som är på din sida, oavsett vad som händer. Det kan ju också vara en förebild. Liksom en fotbollstränare, en lärare i skolan, en gympalärare. Det är ju sådana som i alla fall barn och sånt där kan vända sig till, att de hittar någon. Så det jag skulle säga, en förebild är inte bara en som kommer ge dig rätt drivkraft för att bli bättre. Det kan bara vara någon som, bra, det gick inget bra idag. Det är en dag imorgon också. Här, ta lite choklad. Mm. Eller vad det är. Din tid kommer. Så precis, så liksom, alla går igenom sådana här saker, bara få lite feedback liksom, på något sätt, att det löser sig. Gänget, vi är inne på en ganska rolig del i showen. Mm. Vi har
Tittarfrågan som är sponsrad av Säljarnas Riksförbund. Du är vår huvudpartner och deras medlemmar har då förtur att ställa en fråga till panelen. Mm. Så vi har fått in en fråga idag och den är ganska klurig. Vi ska se om vi kan lösa den tillsammans. Jag är mitt i min karriär. Jag känner inte att jag utvecklas. Har bytt jobb flera gånger men står still. Vad kan jag själv göra för att utvecklas? Nu har vi gått in lite på det faktiskt. Men förmodligen har ju den här personen testat de här grejerna. Mm. Ja, alltså den här, jag skulle säga att den här personen måste nog hitta sig själv. Mm. Först och främst. Testat många saker. Hoppat på grejer känns det som. Mm. Sådär. Och det är jättebra. Försökt men inte hittat rätt. Skulle säga försöka träffa någon. Vad är det du vill? Alltså försöka gå in i sig själv lite mera och se vad jag vill göra. Liksom är det pengarna som driver? Så kanske man är snett ute då. Det kanske är så att jag måste ha jobbet först för att den kommer sen. Är man snett ute om det bara är pengarna då? Nej, alltså, jag tycker inte det. Absolut. Det är inga problem att känna att men varför jobbar du? Ja, för att tjäna pengar. Ja, absolut. Om det är din drivkraft. Men ja, exakt. Du måste ju bara hitta din drivkraft. Han inte, eller hon har inte hittat sin drivkraft. Mm. Utan, och den ser ju olika ut. Liksom. För mig är den passionen, för dig förmodligen också. Sen finns det ju, ja, du kan drivas av pengar eller resultat eller vad det nu är för någonting. Men den här personen har ju inte hittat där. Liksom, hur hittar man sig själv då? Ja. Du har konstaterat att personen inte har hittat sig själv. Nej. Mm. Hur går man tillbaka då? Hur rannsakar man sig själv? Ett stort jobb. Res. Res. Jag vet inte om man har chansen. Prata med folk. Få nya influenser. Se saker på ett annat sätt. Kanske läsa böcker. Från så här inspirationsmänniskor. Mm. Jag skulle säga att inte låsa in sig. Och tro att det är alla andras fel. För det börjar med dig. Det är där det börjar. Gå på möten, intervjuer om det, och försöka inspirera sig själv. Först och främst, när man går nit på nit så blir det nedslagen. Det är inget snack om det och känna att det här kommer inte funka. Livet var inte menat alltså så här, för mig. Jag måste hitta någon annan. Nej, men det, så är det. Det är inte alltid en dans på rosor som alla influencers visar. Att, jag hittar. Det är bra, äntligen. Alltså, så. Ja, men det är ju lite det mindset också, om man backar bandet lite. Vi pratar ju väldigt mycket om på sociala medier om att leder så löser sig alla problem. Det kan ju vara det här som är problemet hos personen som ställer frågan. Att man blir intalad att det är en dans på rosen. Leder så löser det sig. Men det är ju inte så riktigt. Nej. Nej, leder så du får ju förmodligen lite lättare då för att du försöker sätta mindsetet rätt på något sätt. Men det löser ju inte alla problem. Så är det ju. Men det är ju en lång resa att hitta sig själv. Mm. Men det är också återigen tillbaka till det att du behöver göra saker för att hitta dig själv. Alltså du kanske inte har hittat dig själv i 20-25 års åldern utan du kanske behöver göra de här. Jag vet inte vad det är. Han eller hon. Hen. behöver ju liksom gå på sina nitar och nu har personen gjort det några gånger. Det kommer leda till att man säger okej, det där var inte min grej. Jag testar det här, det kanske är min grej. Att man liksom håller open-minded och försöker ta in så mycket som möjligt så att man till slut landar rätt. Men det kanske man inte gör när man är 20. Det tar nej, och det är lite det som Nisse drog förut med tålamod också. Jag tror att det kan lika gärna vara en 90-talist som, för trenden idag är ju också att om man kollar då på statistik, historiskt sett innan så har man hållit ett jobb i 5, 10, 15 år liksom när man byter. Idag byter man mycket snabbare. Och kollar man 90-talister så håller de ett halvår, ett år max innan de byter. Och vad jag läser mellan rader kan ju lika gärna vara att man har bytt jobb. Ja men 5 gånger på 2 år. Ja men det är klart, då har man inte riktigt landat i det. Då har du inte tålamodet för att gå vidare och faktiskt hitta dig själv eller landa i det jobbet eller den karriär för att ens börja utvecklas. Vi pratade ju om i podden om att en fotbollsspelare första år utomlands, det är ju bara att gå igenom det. Det är andra året som räknas. Och det tror jag också handlar mycket om arbetsplats. Första halvåret, då är det fortfarande inte så varm i kläderna. Men sen, man får inte glömma, farten är mycket högre idag. Ja, det stämmer. Det är ett helt annat tempo. Och det är någonting som vi dinosaurier också måste anpassa oss till. Så illa är det inte. Så att vi även, alltså jag brukar säga att tradition är bara bra om det är en bra tradition. Alltså det finns massa traditioner där ute som är fantastiska. Sen finns det många som inte funkar längre.
egentligen. För att det, vi lever i ett annat samhälle. Det är internet, det är, buff, det är bara spruta grejer. Uh-huh. Överallt. Våra tonåringar är idag 10 år. Gamla. De är inte 15. Uh-huh. Förstår du? De har en helt annan mognad, men osäkerhet samtidigt. Mm. De är 10 år. Men är 15 år i någon form av internetvärld och influencer. Mm. Men i självsäkerhet och självinsikt så är de 10 år där de är. Och de blir behandlade som tonåringar. För att det är så de pratar och beter sig. Mm. Men inuti hur de är de 10 år. Mm. Och det är klart att det speglar sig längre och längre. Om du är 20 år, då betyder det att har du en mognad som är där den ska vara. Eller är du bara utåt en jäkla framåt. Nu ska vi hända grejer. Mm. Så det, liksom, farten är ju mycket, mycket högre. Så där, det jag skulle säga är att alla bara bromsa lite. Mm. Ta det lite lugnt. Mm. Försök att själv analysera om det går när du är 18-20. Mm. Liksom pausa upp lite och själv analysera dig själv. Se, vänta, vad vill jag? Mm. Istället för att bara hoppa på grejerna. Innan du ens vet vad du själv vill. Bara för att det här är grejen till framgång. Det är framgång. Det här folk gör. Jag håller med dig helt och hållet. Någonting jag har plockat upp sen jag spelar fotboll, karriär jag har haft innan och liksom till och med idag, det är att konstant reflektera. Mm. Det är vad jag förespråkar för att utvecklas. Det är konstant reflektera. Oavsett om du gör en affär eller om du inte gör en affär. Många kollar ju liksom, reflektera varför det inte blev affär exempelvis. Mm. Det är som att reflektera varför bollen inte gick i mål. Men om du också reflekterar när du lägger mål, var du gjorde rätt? Den delen glömmer ju många. Så jag tror det handlar om att om du konstant i liksom learning by doing, konstant är inne i coachningsfas av dig själv, lite av att hitta dig själv, då kommer du utvecklas med tiden. Istället för att det går 5 jobb och sen sitter du och säger, men fan, det har inte hänt någonting. Ja, men du har inte lagt en sekund på dig själv. Nej. Och sen att byta jobb är typ det jobbigaste man kan göra. Det är ju inte roligt och det är inte en dans på rosor. Utan det är ju, alltså du har ju precis som du säger, det är 6 månaders startsträcka. Du ska lära känna bolaget, du ska hitta din plats, du ska veta vad du ska göra. Och du ska liksom, så att första tiden är ju jättejobbig. Så att hålla på och byta hela tiden då får du liksom aldrig någon betalning för det jobbet du har lagt ner. Utan då är det så här, börja om från början igen hela tiden. Så att tillbaka till tålamodet då. det blir lite så. Som dinosaurietiden lite om man ska. Tillbaka till det. Ja, nej, men alltså jag tycker det är, ja, alltså jag, någonstans, nu går jag kurser och sånt där och det är ju fantastiskt tycker jag och bara utveckla dig själv. Ja, det är jättekul, man får nya insikter och shit vad är det som händer och har jag tänkt rätt här i alla mina år. Och då börjar man titta på andra saker. Det här julbordet, kan vi piffa till det lite? I arbetstiderna, är de korrekta? Mm. Ska skolan börja 8:00? Mm. Varför då? Kommer alla jobbiga frågorna upp? Ja, men det finns jättemycket, varför då? Ja, men för att förut så jobbade man när det var dagsljus ute. Mm. Alltså så här, men vänta, skolan, folk är trötta. Mm. Ska vi inte börja 9:00 då? Jag vet mycket på rutin. Ja, det är väldigt mycket liksom saker som bara trummar på. Mm. Ja, men det finns ju studier som visar att ungdomar, alltså barn, de läser gärna inte skickat igång vid 8-tiden, 9-tiden. Ja, men vanliga arbetstider. Mm. Det är samma, alltså folk jobbar ju inte vanliga tider 9-5 eller vad det är idag. De sitter ju, vissa jobbar ju bäst på natten till och med. I 3 timmar eller vad det är. De är uppe där. Nu nickar kamerateamet där bak. Absolut. Ja, så tiderna förändras också för att du kan göra mer hemifrån. Du kan göra mer via en dator. Det är sant. Där har ju inte skolväsendet har ju inte följt med överhuvudtaget. Nej. Hela arbetslivet liksom tillåter jobba när du vill. Mm. Vi förser dig med det du behöver för att du ska kunna jobba när du är som mest effektiv. Men skolan har ju inte hängt med där alls. Utan där är det ju fortfarande. Liksom. Alla ska gå i samma mall och det är så väldigt icke-individanpassat. Ja, men jag minns själv när jag gick när jag väl var i skolan. Det var inte ofta jag dök upp, men när jag väl dök upp då var det alltid där. Men vad har det varit? Men jag har spelat fotboll eller spelat tv-spel liksom. Men det var inte att jag inte tyckte skolan var bra. Det var liksom att fan, ge mig bara provet så gör jag det. Jag vill inte sitta där i 5 dagar i veckan och lyssna på något jag redan kan. Eller någonting jag löser på några timmar. Det passar inte dig. Formen passar inte. Nej. Och jag efterfrågar ju hela tiden. Kan ni inte snälla bara, kan jag få göra provet? Får jag MVG-provet, ge mig MVG. Och
när jag väl alltså, gjorde det seriöst. Då brukade jag plugga med dagen innan och då fick jag MVG på proven. Men jag fick aldrig MVG betyg för det, för ja, men det har inte dykt upp. Så det är rätt sjukt om man tänker på det. Det blir det här att nu är det konstant utvärdering. Ja. Oftast, och det tycker jag är bra faktiskt. Att du ska ju faktiskt... hela dagliga verksamheten är, tycker jag är viktig. Självklart är ju målet här framme. Det är ju fan, det är bra. Men vad har du gjort på vägen? Mm. Vad är grunderna till det här? För att du måste kunna den delen är ju viktig. Hur lär du dig? Hur ska du lära dig? Vilken typ, hur ska jag träna på för att lära mig någonting? Mm. Och hur ska du agera i en grupp för att liksom, tillsammans ta det till slutmålet? Ja. Och det finns ju otroligt mycket mer än proven egentligen i skolan men, som är viktiga. Men hur får vi då eleverna, nu är vi inne i skolvärlden, men hur får vi, men det speglas egentligen i hela samhället. Ja. Hur får vi individen, även om en grupp ska fram, att förstå varför man ska gå fram? För det är också mindset nu. Mm. Ditt varför. Där tror jag ju på inkludering. Alltså alltid hålla så mycket du kan som ledare att informera. Att liksom dela med dig av vad som händer i det dagliga. Mm. För som ledare får du ofta mycket mer information mycket snabbare än vad resten av liksom, organisationen får. Absolut. Så att vissa delar måste du hålla för dig själv. Liksom, tills det, men i så mångt så mycket bara släppa på och inkludera det gänget du jobbar tillsammans med. För då får ju de också bilden av vart är vi på väg någonstans och hur ska vi ta oss dit. Så att absolut inkludering tror jag. Men det lyser ju, alltså, jag tror alla som säger, vad är en bra chef? Ja, men det är ju tydlighet och transparens. Förstår jag så här? Mm. Att du liksom du berättar vad det som händer, den informationen som är viktig, allt kan man inte gå ut med. Mm. Men du ska liksom, här är vi på väg, ljug inte. Mm. Alltså det kommer inte, eller undanhåll. Nej, det är för eller senare. Och bakslag också, plocka fram. Ja, alltså liksom. Transparens, det här är riskerna. Mm. Puff, liksom, det här kan gå åt skogen. Mm. Men här är liksom positiva följder också. Det kan vara, men vi vet om det här, vi vet om det här. Man pratar om det så alla vet. Mm. Och då gör man det tillsammans. Alltså då tar man sig dit tillsammans. Ja. Och misslyckas man på vägen så, ja men vi visste ju om att det kunde gå så här också. Kan ni två få skolan och... Fattar det och få eleverna att förstå sitt varför så har du knäckt hela nöten. Ja, tar du den? Ja, jag tycker det är fantastiskt intressant. Jag tycker att det ändras. Ja. Jag tycker att vi går mot en friare skola eller mer individuell anpassad. Ni är mer insatta, jag är inte barn. Liksom. Jag tycker vi går mot den. Att man ser verkligen individbarnet mycket mer och oftare. Idag, det är svårare med större klasser och bristen på lärare och sånt där finns ju i vissa ställen. Klart. Men jag tycker det är fantastiskt intressant. Jag tycker att vi från idrottsvärlden kan koppla på skolans jobb och fortsätta utbilda barnen till bra människor och dela med sig eller stå i kö eller sådana saker som man inte lär sig i skola. Mm. Där är det liksom lärande och sen ska du komma och så ska du liksom dela med dig och fira med en annan, ett mål, en assist och sånt där. Jag tycker idrottsvärlden kan koppla på jättemånga. Jag hoppas att företag kan göra det. Mm, i alla fall om du får barn som kommer direkt från gymnasiet in och lär dem att så här gör vi här. Mm. Och vi tar hand om varandra och vi delar med oss av varandra och vi inkluderar varandra, precis som du säger. Men här har ju företagen också ett otroligt stort ansvar. Om man tittar på oss i IT-branschen, något som vi jobbar nu och kommer satsa på mycket framöver är att gå in i, alltså vi har satt tekniken i händerna på våra barn. Ja. Vi har levererat det till dem. Nu får vi ta ansvar för vad de gör med den här tekniken också. Verkligen. För den hanterar de inte på ett bra sätt. Och här är det också, det har blivit ett litet hål för att skolan vet inte hur de ska hantera det. Mm. Och det tas inte riktigt upp i idrotten heller. Utan det är så här, men hur är vi schyssta på nätet? Hur är vi... Så där behöver ju vi i IT-branschen, företagen, att ta ett mycket liksom, större ansvar och gå in i. Kan föräldrakursen? Ja. Inte sätta iPaden i ungarnas hand när du vill att ungarna ska vara tysta. Nej, du måste ju. Det är där vi är nu. Alltså, det är klart att inte göra det. Det är ju att vara taskig mot sitt barn. Att då, du liksom, det är då exkluderar du. Ja, gud ja. Du tar ju bort den hela. Supersvårt. Förstår inte ett barn tekniken. Så kommer de ha jättesvårt att överleva i den här världen. Det här är deras, jag tror inte att det kommer finnas papper i en skola. Nej, det är ju konstigt. Alltså
Om man tittar grast på våra barn. Ja, det är illa annars. Om man liksom, de skriver ju väldigt dåligt. Ja, gud, ja, det är knackigt alltså. Varför då? Är det så illa? Alltså skrivstil. Aha, okej. Okay, ja, men det gör man inte, längre. Nej, jag minns inte det senaste jag gjorde. Det är osäkert, allting handlar, du vet, man kan inte riktigt hantera det på ett bra sätt och sånt där. Men de är skitsnabba på det här. Sökande på Google. När var senast ni skrev på papper då? Alltså jag vet inte. Du skriver checka. Ja, det är bra. Ja, men det är ett avtal. Men det är ju signatur. Ja, men det försvinner digitaliserat också. Det försvinner ju, så det är inte så konstigt. Du behöver ingenting längre på papper. Och ska det gå snabbt. Saker ska gå snabbt och så skriver blablabla och så det spelar inte stor roll. Och liksom det, för vad då? Vi har ju iPads, där är det bara trycka på ABC och så kommer det upp och det kanske till och med rättstava sig själv. Ja, precis. Du behöver bara ge tre bokstäver sen har du hela ordet. Liksom, det har ju, så det liksom... men ni sätter inga liksom time limit på era barn när det kommer till iPad. De ska bara ha fara hur mycket. Nej. Nej, så länge de gör sina sporter. Ja, sport. Inte läxor utan sporter. Ja, det också. De får inte göra sporterna innan läxorna. Okej. Okay. Så läxorna måste göras. Läxorna är smart om de inte vill göra sporter. Mm. För att göra läxorna eller? Nej, precis. Men då är det något annat. Då kommer jag iPadsen in. Där tror jag, det finns ju olika utmaningar där. Vi kanske har barn som är väldigt liksom, sportintresserade och satsar på sina idrotter. Och ha lite tur där, för vi behöver kanske inte på samma sätt sätta de gränserna, utan det löser sig lite grann av sig själv. De får motionen. Mm. Ja, de precis. Får den friska luften och sånt där. Och då är det okej att ha den andra delen. Ja. För att de måste ju ha lite wind down också. Ja, det är deras sätt att varva ner. Men det går att balansera det. Ja, jag tycker det. Men nu har Mia äldre, men jag tror att två äldre tjejer. Men jag tror att från skolan nu, så är det en stressfaktor i skolan som inte bara handlar om skolmiljön utan handlar om vänner och umgänge. Pratar vi digitalt nu eller? Ja, det. Mm. Och hur man beter sig i våra kläder. Alltså sånt där. Det finns mycket andra stressfaktorer som kommer från internet också i början. Eller sånt där. Så att jag tror att de är tröttare, barnen, idag också. På något konstigt sätt. Ja, men det är väl mer saker att ta in. Jag menar, när du är konstant uppkopplad på nätet. Jag själv, alltså, jag som influencer, jag kan ju inte lägga ifrån mobilen. Nej. Jag måste ju vara uppkopplad. Mm. Jag kan ju, alltså, det är 24-7. 24-7. Jag har ju team bakom mig som hjälper mig. Mm. Jag klarar inte av att göra allt själv. Det är på den nivån. Så jag är konstant uppkopplad. Så jag fattar exakt vad ni menar. Liksom. Du är ju slut i huvudet när du går och lägger det till slut. Liksom. Men det har nästan blivit tvärtom. Jag är lite likadan. Inte för att jag är en influencer utan för att jag känner att... Ja, du är det. Så. Ja, precis. Utan för att jag känner att för mig är det en stress att inte kunna kolla. Att inte ha liksom koll på läget. Det blir drogen. Ja, att så att jag blir mer stressad av att inte ha telefonen med mig än tvärtom. Man känner sig naken. Mm. Men det är ju det som är det farliga. För att om du inte har telefonen med dig... Och då känner ju du hela tiden, fan, det är någon jag måste svara. Det är någon som har skrivit på LinkedIn. Mm. Det är någon som har mejlat. Som om att man är helt oumbärlig. Ja, men du varvar ju aldrig ner. Jag är liksom en klocka så jag ska kunna varva ner. Ärligt talat, den klockan köpte jag för att jag ska kunna kolla på tv utan att ha mobilen i handen. Så att det plingar i min hand så jag har koll på det liksom. Ja, men då kan jag kolla. Okej, det var någon som skrev på LinkedIn som inte jag behöver svara för ens imorgon liksom. Eller shit, det är ett mejl. Jag får gå upp och svara det. Men det, jag tror att vi är också på väg. Man måste ge sig själv tid också. Ja. I alla fall vi som kommer upp, startar karriär eller nya karriär eller på gång någonstans eller är redan högt uppe. Väldigt viktigt att bara, jag ger mig själv tid till det här. Att man liksom verkligen som chef också med, att man liksom, ja, men jag tar mig själv tid, det speglar också. Mm. Vet du vad, jobba inte ihjäl det här nu. Mm. Det, liksom, annars, det kommer inte gå bra heller. Att man ger sig själv tid, kopplar från där, om man nu, ja, nu har vi båda hundar, man tar promenader, som du, ja, du promenerar ju väldigt mycket. Så liksom, skaffa att, hund. Skaffa liksom, att man liksom tar den, man ger sig själv tid, man skapar sig själv tid. Tror jag är väldigt viktigt. Och gör de sakerna som är bra för mig. Mm. Oavsett att man är, där har man lite egoism i så här, även om man är, har en man eller maka. Eller maka. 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 Att man liksom, att man inte känner det. Man måste ge varandra tid också, själva. Ja, verkligen. Tror jag. För man har barn och allt. Men då blir det svårt om man känner sig naken.
Alltså man känner liksom, fan, vad är mobilen? Jag måste svara. Men då är inte den lika viktig. Nej. Om man har så här, okej, det här är mitt fokus, nu ska jag träna en timme eller nu ska jag köra det här. Mm. Då kan man släppa det andra. Eller så funkar jag i alla fall. Det funkar. Ja. Det funkar inte för mig. Det är klockan. Kolla hela tiden. Ta av dig klockan. Så det är liksom, då känner vi nog. Ja. Det handlar, jag tror inte allting handlar om alltså, att man liksom, nu ska jag gå upp tidigare på morgonen. Ja. För att lösa det här problemet. Ja. Jag ska gå upp tidigare nu för att ge mig själv chansen att göra någonting. Nej. Du skapar bara extra stress nu på dig själv. Du kommer vara ännu mer bränd i slutet på dagen för att du väljer att gå upp en timme tidigare. Så det här fem på morgonen, alla framgångsrika människor, det köper inte du riktigt? Inte eller idag. Eller köper. Nej, eller så här, jag köper, det funkar för dem så är det ju deras grej. Alltså då funkar det ju jättebra. Jag funkar inte jättebra att jobba klockan fem på morgonen. För då, eller upp och träna eller så här. Jag sover hellre, men jag sover inte jättelänge, men fram till 6 kanske. 12. Nej, men 6-7. Men det är ju, jag menar, de som lyckas med det, det är ju toppen, kör på det. Jo, men kanske inte jätteeffektiva på eftermiddagen istället. Nej, men det är ju det. Alltså, jag själv har testat det, jag har gått ut på sociala medier och liksom såg att det är totalt. För att jag tycker det är hyckleri, och jag ska förklara varför. Du har 24 timmar. Du behöver sova, jag klarar mig på 5 timmar. Det betyder inte att jag mår bra efter den dagen, men idag har jag sovit 2-3 timmar liksom. Jag funkar, men vanlig människa behöver 7-8-9 timmar, säg 6. Mm. Men hur fan du än vrider på det, så det hamnar ju någonstans. Bara för att du går upp 5, då får du lägga det tidigare. Ja, det är så att du vaknar 5 och så kan du lägga dig klockan 12 på kvällen. Det finns vissa saker som vi gör idag som inte är bra för kropp och själ. Och man skulle säga, jag skulle säga återhämtning, skulle jag säga, oavsett vad du gör. Återhämtning är viktigt. Jätteviktigt. Hur du hittar en återhämtning, hur du gör, det hittar alla olika. Så du kanske hittar en återhämtning i din vardag som gör att du bara behöver 5 timmar. Mm. Förstår du? Det är någonstans på vägen du hittar den här återhämtningen. Absolut. Alltså under dagen. Mm. Vilket är fint. Jag tror inte att träna på lunchen. Nej, fan, för du får ingen återhämtning. Nej. Du hinner inte med. Du ska träna en timme eller 45 minuter, slänga i dig lunch. Och sen jobba 3-4 timmar till. Vad hämtar du energin ifrån här? Mm. Är det stressen av att träna och sen slänga lunch? Om du får jättemycket energi av att träna på den där timmen. Alltså att du måste återhämta. Du måste ge dig själv tid efter träningen. Mm. Alltså egentligen behöver du liksom tid innan träning och efter träning. Mm. Om man ska kolla grast på en träningstimme så behöver du chans att förbereda dig, träna. Men när du säger förbereda dig i träningsmässigt, nu är du mycket mer insatt än vad liksom vi är liksom i träning, men vad betyder förbereda sig inför träning? Pratar du om liksom 10 minuter att ta det lugnt? Eller liksom, jag behöver en timme? Liksom. Det är lite att ställa om dig själv också. Ställa om huvudet. Vad har jag ätit och druckit här inför det här? Hur ska jag kunna träna korrekt? Mm. Har jag gett min kropp möjligheterna? Har jag gett mitt huvud möjligheterna att kunna träna? Intressant. Eller har jag sprungit in i den här träningen? Mm. Med stressklockan på. Mm. För att jag har haft ett möte, snappit om och så är jag inte kvar i vad jag gör här. Blir träningen bra? Och varför gör jag då träningen i sådana fall? Just det. Så att det liksom, man, hela tiden, och det handlar precis, man reflekterar vad man håller på med och utvärderar. Och jag skulle säga att den träningen är inte speciellt bra. Man gör, jag vet inte hur många som gör den, att man känner att det här är nu jag tid. Ja. Om man stressar igång sitt egna schema, jag vet inte, absolut så funkar det för vissa. Men sen är den där tiden också till för, tycker jag, att få energi av andra. Mm. Alltså att jobba stenhårt fram till lunchen, sen bryter av där. Och så går du ut och träffar folk i lunchrummet eller går ut och käkar lunch med någon utifrån. Lite liksom bryta, lite nya influenser, lite ny energi. Mm. Då kommer man in på eftermiddagen och är liksom här uppe igen. Mm. Och tillbaka. Så att det fyll på liksom, depån. Fyll på energidepån, absolut. Inget sista frågan, eller sista ämnet. Vi har inga frågor i How to Talk. Måste vara säkert. Alla får den här frågan, ämnet. Och alla hittills har varit väldigt osäkra på vad framgångsrik betyder. Men ämnet är följande. Hur blir man framgångsrik? Vad är framgångsrik? Framgångsrik är ju pengar på banken. Det var för dig. Du är den andra som säger det. Ja, precis. Alltså, framgångsrik, jag tycker att det är att få göra det man tycker är absolut roligast. Mm. Men det är ju helt
individanpassat, vad som är framgångsrik och vad man själv tycker är, vem som är en framgångsrik person, så kan jag tycka. Återigen tillbaka till det här, alltså jag själv, det enda som kan driva mig är liksom det jag tycker är riktigt roligt. Jag har alltid följt hjärtat och magkänslan. Jag tror svårare än så behöver det inte vara liksom. Men det funkar för mig. Mm. Det funkar inte för alla andra. Okay. Men det funkar för de som drivs av samma sak som jag. Ja, alltså det är i stort sett egentligen är det, skulle jag säga, välmående. Att du hittar någonting där du mår bra med dig själv. Du känner att du mår bra, du går till ett jobb och du mår bra, du trivs att göra det. Och du åker hem och du känner en tillfredsställelse att du har gjort någonting som du mår bra av själv. Sen om det är att du har gjort fantastiska affärer och tjänat miljoner. Eller att du har hjälpt barn i skolan. Men du tar tillbaka pengadelen? Ja. Inga pengar? Nej. Nej, men det kan du inte. Alltså, i den bästa av världar så kommer ju det in. Det kommer ofta in. Det går ju hand i hand. I den bästa världen så är det inte överallt. Jag skulle älska att de sjuksköterskor och brandmän och poliser och lärare mycket pengar. Får mycket pengar. Så alla vill ha de här jobben. Det är klart. Alltså fantastiskt. Men en sak är att de här personerna inte drivna av pengar. Nej. Annars har de inte gjort de här jobben. Nej. Utan de är drivna av att hjälpa. Att stödja ungarna. De har fantastiskt. De får så mycket energi av att se de här barnen utvecklas och lära sig. Det är deras grej. Pengarna är inte viktigt. Det är inte. De behöver ta en Porsche eller en stor villa eller och sånt där. Bra. Mår du bra av det här? För att den här Porsche, den här villan, det är bara stress för mig. Så varför ska jag ha det? Mm. Bra. Då tar vi bort det. Fantastiskt. Så välmående och passion. Summerat. Jag håller med. Jag har inte mycket att tillägga. Jag brukar säga, rätt svar. Facit. Jag brukar säga, det är klart pengar. Många tänker på pengar när man säger framgångsrik. Jag tror det är hyckleri att sitta här egentligen från min sida i alla fall och säga, nej men pengar spelar absolut ingen roll, för jag drivs i alla fall av pengar till en viss del. Men det som jag drivs mest av, det är att vara lycklig. Och det kommer inte, alltså jag tror det kommer en gräns. Men du har bilen, du har klockan, du har allting, du har huset. Men sen då? Ja, men det, man får ju se vad man gjort på vägen. Exakt. Det är lite Joakim von Anka. Ni sitter med en kassaskåpshus. Exakt. Och har inga vänner. Så liksom, jag tror inte vi är där idag. Vi var säkert där ett tag med finanser och alla ska tjäna pengar, alla ska... Höger och vänster. Just nu går vi mot ett levnadssätt där det handlar om välmående och miljön och vad det är där. Vad är det för mat vi tar in? Hur mycket kalorier? Allt sånt där har vi stenkoll på idag. Så dagens ungdom idag, de som kommer upp nu, de som kommer hjälpa oss, de väljer nu affärer utifrån vilken hållbarhet hjälper det här miljön. Ja, precis. Ska jag köpa den här t-shirten eller den här? De kollar inte på prislappen, de kollar vem jag valt för naturen. För naturen, det är där vi är nu. Vad händer med miljön och sånt där? Så liksom allting nu går mot att pengarna är sekundärt. Då summerar vi egentligen hela avsnittet med att natur före pengar. Ja. Eller pengar görs av papper. Välmåendet. Fast pengar görs av papper. Ja, träd. Ja. Men vi använder kort i Sverige. Bra, kontantless. Inget. Tack så mycket. Tack för idag. Tack. See the problem with the game now? What? No sense of direction. Yeah, I used to fit in with that lame crowd. Why? 'Cause of fear of rejection. Now found me, found that in a booth. Fuck living lies. Rap is the truth, and yeah, the spotlight ain't.